Jag heter Maria Kappliga och jag jobbar som nätverksövervakare på Tele2. Så vi håller i drift och säkerställer att kunders olika tjänster fungerar. Kunden träffar oss framför allt utanför kontorstid. De kan ringa in till oss och vi kan ta emot deras problem. Eller så ringer vi ut till dem om vi ser att det larmar om att deras nätverk har gått ner eller liknande. Allt för att kunden ska få sitt problem löst så snabbt som möjligt så jobbar väldigt nära de andra nockarna som specialiserar sig i vissa områden men även med kundservice och fälttekniker som vi kan skicka ut vid behov. Det bästa med mitt jobb är att jag får jobba med så många olika människor, olika grupper, både på Tele2 och utanför. Och vi får även en väldigt bred kunskap om väldigt många olika saker, vilket är roligt.